Tja, Smarfan här. Och Sackschapo. Yay, och vi är här med Battlefield 4. Yeah! Det är första gången vi spelar in det nu, så det blir roligt. Ja, yeah, och vi sitter här i den här helikoptern och vi kör. Så att vi, ja. I alla fall jag har fått jättemånga requests på att spela det här spelet. Så det är kul att äntligen få göra. Har du fått requests? Ja, de undrar när jag kan köpa det. Och nu har jag äntligen köpt och fått det. Det är en, ja, men nice. Men ja, jag sitter alltså i passagerarsätet och han sitter i förarsätet. Och det går bra. Yeah. Tar du han eller? Nej, jag suger på honom. Hoppa ner här. Hej då. Gör det. Se om jag kan ta honom. Oh shit! Han shootade på mig. Ja, jag känner det. Oh shit, jag hoppar ut. Jag orkar inte. Ja, jag okay, tror. Så du kan nice. Komma hit nu. Ja, jag kommer. Ja, jag är faktiskt här. Jag bara kollar vad han är. En som skjuter någon bazooka. Aha. Ja, jag tog en. Ja, men... Mm, det är en där borta. Vad? Här någonstans. Mot A, typ. Mot A. Ja, och sen kommer ett jet till vänster under. Till vänster? What? Ja, så bakom berget. Ja, jag ser. Fast han är ju god. Nej, alltså det är en ond. Han är bakom någonstans. Okej, men... okay, vänta, är det jag som är squad leader? Nej, inte jag. Nej, jag är nästan squad leader. Men... Okej, okay, ja. Ska vi dra till... Jag tycker vi drar till D. Ja, det känns bra. Okej, okay. Shit, vi har någon slags bombare. Har vi? Ja, det är, jag tror det är helikoptern som går till oss. Ser vi henne? Ja, jag tror det är bra. Åh, en hoppar ut. Ja, jag svarar, jag vet inte vad tar vägen bara. Ja, han är där. Han är nej, jag ser han. Han kommer där till dig. Jag tog han. Nice. Jag fick okay, inte en enda hitmark, jag fick inte. Jag är här, så... jag tog han direkt. Okej, okay, men vi kan smyga mot det då. Ja, det gör vi. Åh, shit, en sniper! Var? Sniper. Åt det här hålet som jag är för skyddad mot, har jag på att säga. Ja, jag ser han. Gör du? Kan du spotta honom? Spotta honom åt mig. Ja, så. Han är i huset. Va? Ja, han är i huset där borta. Jaha, oh, där. Nästan kunde ta ja, mig. Jag ser han. Ah, okej. Okay. Han är ashitmarkad. Han kommer antagligen ta mig nu. Ah, jag tog han. Okej. Okay. Gött. Nu drar vi åt helvete. Ja. Det är en tank där borta, så vi kanske inte måste... Jag kanske inte borde gå dit. Jag har en stinger, så den hjälper inte så mycket, kan vi säga. Jag har bara en dålig grenade launcher. Det är bra. Det är bra. Okay, Men vi kan ju försöka... Oh shit, han hoppar ut ju. Nej, det är en bakom där, ja. Shit. Upp. Herregud. Alltså. Bort därifrån. Det är en som maskar F. Från sidan. Okej, okay, jag känner att jag drar tillbaka till F nu för den som... Ja, nej, du sa det nyss. Ja. Dan. Du skojar, jag tycker jag borde ha tagit han där. Okej, okay, han tog mig fram, men han är ganska skadad. Var är han? Han är bakom scenen. Till höger. Den annan och han springer alltså. Emot mitten nu. Jag kan visa vilket vapen jag har. Jag har en SAR 21 med ett, vad heter den? Så ett JGM 4 gånger zoom och... Har du spanat på mig eller? Eller ska du göra det? Jag gör det nu, vänta. Okej. Okay. De håller på... Är det samma tank som var där förut? Jag tror det faktiskt. Den ser inte likadan ut vad jag kan säga. Okej, nu gick den sönder så jag hoppas det var... Nej, shit. Det är en till tank i det är fall. En till VF du. Ja, och det är en snubbe här som kan ta han. Spann. Ja, jag ser han VF. Jag vet inte, jag vänder mig mot honom. Han tog en av våra teammates. Jag ser det. Ja, de tog honom. Ja, nice. Shit, nu skjuter vår helikopter på oss. What the fuck? Du hoppar in i den här grejen här. Finns det plats till mig väl? Ja, det gör det. Ja, det gör det. Okej, okay, men varför det? Varför det? Därför att han skjuter på tanken. Okej, jag så... hoppar ut för jag kan inte se någonting när jag sitter där så. Okej, okay, det håller på att landa ett jäkla flygplan här. What the fuck? Ja. Så fult. Han kanske typ höll på att krascha så att... Ja, men alltså han tog ut sina så här landställ. Så att han tänkte landa. Men ja. Jäklar vad fort jag springer! What? Du är framför den där jäkla tanken. Jaha! Du bara... Okej, hörni, det verkar som att Battlefield kraschade för mig, så vi startade om allting. Ja, så det här är alltså en ny server av bytt lag också. Men det är samma map, så ni behöver inte vara oroliga. Nej, däremot så försvann våra stats. Fast på något sätt så har jag fast 50. De försvinner inte. Jo, men jag menar från våra stats som de kan se liksom. Jaha, du menar så, ja. Ja. Fast de såg väl kanske vad vi har med. Ni kommer säkert ihåg. Vi har en tank där framme, Hampus. Jag ser det, men jag tror han väger. Jag menar hans... Och fram lite. Ja, jag gör det. Så att jag är alltså driven här och så ser hur bra jag är på det. Tycker du på skift? Ja. Ja. Det går så himla slött det där spelet tankarna. Ja, det är det. Eftersom den där jetskin har ingen anledning alls.
Okej, men se upp här nu. Ja, det är... Jaha, det är vi som tar, va? Nej, det är onda som tar. Okej, nu får vi vara försiktiga. Jag tar alla som är i vägen här nu. Ja, jag med. Jag kan inte se någon. Är inte jag heller, alltså. Och fram lite nu. Och fram till mitten, typ. Ja, jag gör det. Det gör ingenting, min vän. Ser du han? Det verkar inte vara någon här. Nej, jag håller med. Det finns möjlighet att det är en här, men... För att vi är ju två, så... Kolla lite, det är en tank där, what the fuck? Oh shit, jäklar! Jag såg inte han nu. What? Herregud. Oh my god, okej från, okej från. Jag gör det. Shit! Ah! What? Jag såg inte han, såg du han? Nej, han bara stod där. Det är sneaky. Det var ju en här i alla fall ju. Ja, det var en där liksom. Okej, du, vi har så här, du spanar på mig. Vad är du? Okej, nu spanar du på mig. Ja, vad är du? Jag tog ett jetplan. Nej, men du kan inte ta ett jetplan. Om det är så kul. Nej, men det är jätte... Alltså, det är... Ja, det är vänta, så ska jag landa. Landar vid vår bas ungefär, jag är där. Ja. Eller ska jag försöka landa i alla fall. Det är inte så lätt att landa. Jag får såhär landat på det här spelet. Akta på det, jag ska försöka köra precis. Åh, jäklar! Åh, shit! Okej, det här går bra, det här går bra. Vad gör du? Jag vet inte varför... Den fortsätter åka. Du suger på att landa. Här hoppar på. Jättesnyggt alltså. Okej, let's go. Nu kör vi. Det ser ut som jag har en sniper, men det har jag inte. Liksom, okay. Det är bara att jag har ett jäkla stort sikte. Nu är ju typ tanken där borta förmodligen. Om vi kan flänka. Jag har inga antitank-grejer, så det borde vara lite... Ja, jag har antitank, så vi kan flänka den. Jag har en srav. Är det bättre, är det inte bättre om jag kör då? Va? Det var en bra idé, du. Ja. Jag har lite lagg, men jag vet inte varför, men... Ja, det är nog bara mammas mage. Ja, jag tror det också faktiskt. Okej, okay. Okay, så ser du han? Stanna! Stanna, vi får inte... Väcka uppmärksamhet. Och jag går fram lite. Jag åker lite upp kanten här bara. Du, det är en ramp här. Jag vill testa den. Let's fly! Ja, jag failade. Kunde ha åkt lite bättre där, men ja. Okej, det verkar vara lugnt här faktiskt. Nu kommer en tank som har i vårt lag, så det... Det är bra, det är bra. Jag håller koll i det här huset. Gör det, ja. Oh shit, det är en huset tror jag. Är det? Ja, det är en huset. Han ligger på hyllan. Han ligger på hyllan precis när du går in till höger. Okej, jag tror han. Nice, gött. Ingen mer där, va? Jag tror inte det. Okej, okay, då kan du spana på mig sen. Ja. Oh, jag har en jäklar, what the fuck? Vad var det? Jag vet inte, jag kommer i en helikopter. Hela den här tanken bara. Du, jag hoppar på och du bara kommer hit. Ja, du lever, jag tror du dog. Nej, jag lever, men det var en typ stor bränsletank som sprängdes bakom mig. Ja, jag tror det är en tank som en tank. Ja, du menar så, ja. Okay, jag står här, jag går upp till det här tornet här. Så bara åk precis utanför tornet så kan jag hoppa på. Okej, okay. Så jag kan klara det. Du kan komma hit i en trappa på den här sen, så det kanske är enklare. Okej. Är det svårt? Okay, ja, men det är lite tajt. Jag hoppar på där, och bara åkt framför mig i luften här typ. Ja, jag försöker så högt, ja. Haha, jag gjorde det. Snyggt. Snyggt. Okej, vad ska vi? Åkt dit där det är folk. Var är folk? Vid D. D kanske. D är en bra ställe att åka till. Jag ser det kanske en tank där, men det är något. Det är någonting där, jag vet inte. Ska vi hoppa ut här eller? Du kan hoppa ut. Nej, du kan hoppa ut. Jag tar en budgie, det finns en budgie här så jag tar den. Eller en sån här jeep. Vad fan? What? Alltså. Vad hände? Jäkla smabb eller sådan. Nej, det var en... Vad fan ska den en srabb för något? Shit, ja, men det är en målsäg. Jag har en sån. Det är en sån här, om du håller siktet så kan du liksom styra vart den ska åka. Det är asnäst. Shit, det är en här. Jag kommer i ett jätteplan till det. Ja, kom så fort du kan, för det är massa folk här. I'm coming as fast as I can. Woo! Barrel roll! Barrel roll, what the fuck? Okej, det är en tank på F, så att ni vet det. Så var det försiktiga. Ja, och det är folk här vid D. Åh, jäklar! That's how you do it. Alltså, jag ser inte ett jätte... Okej, jag ser det. Ja, du hoppa på! Nej, ja, inte du! Shit, jag hoppar på fel person! Ja, det är det. Nu är det en annan på. Okej, hejdå. Nej! Lämna mig inte, jag spanar med det. Eller jag kan ju bara spana på dig. Nej, men kom, jag är här, jag är kvar. Jaha, vad är du då? Jag vet inte, vad är du? Jag vet inte, vad är du? Dor du? Ja. Va? Men du måste hoppa av hojen, för jag kan inte spana på dig annars. Men det är en annan som är på. Ja, jag vet det. Jag spanar på dig, hoppa av nu, hoppa av. Hoppa av. Jo, jag är bakom här. Jag är bakom dig. Vad ska du nu? Ja, där är det, okej. Okej, nu tar vi F. I can't see anyone. That's because there isn't anyone. En tank där bort på andra sidan, se upp fan. Du har liksom, du har typ en hjälm, en helikopter. Se upp igen. Ja, jag ser det. Vänta. Jag kan nog skjuta han, vänta. Jag talar med min sträv.
Haha, 21 vehicle hit, nice. Mm, kolla på det här då. Detta mortar. Jag träffar inte. Oh shit, det är en helikopter där. Se upp fan. Ah, jag fick ju vehicle hit igen, nice. Nice, nice, nice. Men du, se upp från den här helikoptern. Ja, va. Ovanför dig. Ah, ja. Jag shit, det är en jäkla grej där. Ja, ah, jag ska fasta skjuta helikoptern med, så bara lugn. Ja, men se upp, det är en sån där stor fet sak. Where? Where? Kom här borta, rakt fram till höger här. Och min skala bara 8 på han, så att min är inte så effektiv. Men det gör jag inte. Vad är han? Vad tar han väg? Ja, han är här. Se upp fram. Vad? Precis framför oss. Oh, shit, shit! Där också en. Ah, jag tog han. Är du tog han? Shit, en tank! En tank bakom oss! Det var ju det jag sa! Jaha, jag tror med något annat. Bara, what? Ja, men det är typ, det är inte riktigt en tank, men någonting är det. Och jag kan inte ta han på något sätt. Skit, kommer till helikopter oss. Shit, tog han inte. Åh, vad fan ska de där helikoptrarna alltså? Du, jag är verkligen på... Jag är död. Ja, jag ligger illa till här. Jag flyr nu. Jag är död. Ja, jag har bara ett skott kvar i min raketkastare här på sen, men... Ja. Yeah. Du ser upp vid A, jag träffar A lite bara för att det verkar vara en som attackerar oss. Ja, typ sån där. Jag ska inte vara vägen. Vad är det? Vid A. Fast det var en här, fast han... Shit, jag dör! Ja, jag dog. Okej, jag får nog spana på dig nu, tror jag. Ja, gör det. Alltså, det var en här, men liksom, fast jag ska inte vara vägen. Det är ingen som vet. Nej, seriöst, what? Ja, du är en tank, nice. Ja, men... Nu ska jag byta rocket launcher. Alltså, jag kollar här på fot... Alltså, på fotatcherna sen. Fotatcherna? Ja, precis. Men fast jag ska gå ditåt. Vänta, jag ska bara vända lite på den här feta tanken och upp på den här rampen. Ska du åka på rampen? Ja. Du, det är en tank där ju. Det är en tank. Det är en bakom oss. Är det? Ja. Men jag tar den, vänta. Jag skjuter den. Okej, okay, två. Nice. Nice. Okej, okay, är du i eller? Ja, där, okay, ja, då åker vi vidare. Jag tror det var jag som tog den, men... Nej, det var oh, shit! Jag. Jag vet inte. Ja, det var en smina. De är så jäkla OP-minor, herregud. Jag hade fullt liv, tror jag. Det var väl en mina, va? Ja, det var en M2 slam. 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 Okej, okay, nu spanar på mig för jag har en båt. Nej, spanar vi A, spanar vi A. Men jag har en båt. Ja, men jag är VA. För det ja, men jag är också VA. Nej, det är inte. Är du? Vi tar A nu, jag är VA. Aha, bara jag vad är det någonstans? Ja. Shit, okay, jag har en båt i alla fall. Det är det enda viktiga. Okay. Fast är en tank under vattnet? Du får komma och hämta upp mig här, för jag är här. Ja, vänta, det är en tank under vattnet. Va? Ja, jag tänker likadant. What? Kolla liksom... Jag kommer, kolla. Vänta. Det ser jättekul ut. Va? Den är, alltså, den är... Oh, ah, shit! Den är spänglös. Va? Ja. Ah. Men du, okay. Jag tar din båt nu. Ja, jag hoppar i gunnen. Ja. Okej, okay, okay, jag. Men jag har väldigt liv, så ta lite försiktigt bara. Jag börjar få upp det nu, så att... Okej, okay, du kan köra som vanligt nu. Jag ser ingen. Ser du någon? Ground slide! Awesome! Aj, jag har fått lite huvud där på den. Där, vänta, det är ända framme. Han ser det. Stå han. Nice. Yes, fick jag, nu, oh, jäklar, vad var shit, det? Jag helikopter bakom dig! Shit! Är det är han, är i vattnet, han är i vattnet! Och jag ser han sen, ta han. Ja, ta han. Jag tar han, Ja, ah, nice, jag spanar på dig, om du bara du håller ut. Okay, håll ut så spanar jag. Ja, men du kan komma här bara. Ja, jag spanar, om du bara håller ut. De tar C, du ut. Ja, men jag har ingen förare. Jag kommer nu, de tar C. Vänta, var ligger C? Den ligger där bakom oss. C är precis här. Okej. Okay. Ta C, eller kom nu. Jag är här. Nu tar vi tillbaka den här C-en. Let's take this bitch. Kastade du en bomb eller vad gjorde du? En granat, Hampus! But why? Därför du, det är en tank. Ja, det var våran tank. Nej, det var han med två. Jag tog båda två! Double kill! Shit, det är en här! Det är en helikopter här, det är Triton. Vad fan? Ah! Hjälp! Ja, jag vet inte, var skjuter han ifrån? Jag har ingen aning. Jag ser bara en massa gunfire. Och hela min skärm är alltså... Du, det är en tank där, det kanske var den. Röd, jag vet inte varför den är så. Det är en båt här nere. Ja. En båt. Jag tar den, vänta. En jetski var det, jag menar. Shit. Ja. Fan, ska jag ta en vägen? Han är borta. Går det bra, eller? Ja, oh, jag fick han. Eller jag fick han. Så han är inte alltså, död. Allt var den tror jag. Jag använde både mitt vanliga vapen, min pistol och sen en jäkla grenade launcher för dagen.
Ja, de håller på att repara så det går inte att skjuta, tror jag. Okej. Okay. Där ser jag en på motorcykel. Ja, jag med. Två stycken när jag ser efter. Jag vill låsa upp. Åh, han hoppade av, du. Ja, jag ser han. Toan. Toan. Ja, han med. Bara toan. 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 Det är en tank där borta, men du vet säkert. Ja, det var den vi försökte döda förut, tror jag. Men det... Så jag ser om jag kan skjuta honom här då. Han är bakom, nu kommer han fram. Du, jag kollar på G-fronten bara för att det känns som de kommer att attackera här. Jag har nyss slösat typ 3 skott på luften liksom. Ja, men om jag vore support... Shit! Det är helikopter! Ja, skit. Det där var mitt sikte inte alls bra. Det var, det, jag har sån där 4 gånger zoom, så att på nära håll så suger det. Ja, jag har 3,4 zoom. Jag har en helikopter, så kom gärna och ta mig, hoppas jag. Nej, men... Kom till mig. Jag har en OP-helikopter, så... Va? Nej, aha, vänta. Det är du som kör, lol. Ja, jag kör. Tror du? Ja, men jag spanar på den när den var... Alltså, det är något larm med min mus när jag kör helikopter. Det är säkert någon kontrollinställning, så jag måste köra med piltangenterna, men... Jag tror det är en på berget. Det är en tank där. Det är en tank där. Var? Det kan inte vara något. Till vänster, han på sig mot B. Aha. Alltså, där vi ser. Det är någon som tar C. Det är en snubbe på marken. Det är massor med snubbar ner på marken. Så du kan ta honom. Ja, nu dyker du ganska läskigt. Ja, men jag, vad ska jag göra egentligen? Vänta, vem någon? Bomba dem. Okej, okay, då. Ja, jag kan ju också bomba ju. Ja, det är... Oh, shit. Men grejen är att... Det här är ju fast en one shot, one kill. Men jag vet, men alltså, bombarknappen liksom till helikoptern har jag på piltangenter, eller på musknapparna. Och jag kan inte använda musen för att styra, så det är awkward. Aha. Lotta awkward. Ja, jag tar en jeep nu, eller sån här. Ja, okej, okay. Jag tar ett jet. Ja, jag åker till E typ, eller vänta, jag åker till D åker jag till. Okej, okay, jag åker upp mot D. Får du hoppa fallskärm där eller någonting? Ja. Oh! Oh! Okej, okay, jag vill B just nu. Shit. Okej, okay, jag är vid shit. D. Ja, oh, jag dog. Okej. <Okay. laughs> Jag tror jag dödar mig själv. Jag bara åker som galning, liksom det är kul. Okay. Ja, ja. Jag ser ett jättelfasin är det där. Ja, de missil, what? Berg! Okej, okay, jag gav i det här. Nu håller de på att ta... Ja, ah, hoppa ur där. Ja, ah, jag spanar på dig. Jag hoppar också fallskärm, eller jag hoppar också. Jag ser den där, så jag kan inte ta honom för att jag... Ah, kom igen, vänd håll. Okej, okay, Toan. Det är en här med, så man kan... Oh, nice, jag fick ett nytt sikte. Shit, det var en... Jag tror det var en vänlig tank. Lite såhär... Friendly. Det var det inte. En vänlig tank? Ja, en vänlig tank. Det är jättemånga här. Okay. What are you? Jag är rädd. Hur länge har vi spelat in egentligen? Jag fick massor med skit, jag såg ingenting. Jag fick en typ en sån där medic bag eller vad den heter. Ja, den är bra. Och jag fick en sån där service star. Jag testade den här siktet alltså. Hey, du, hur länge har vi spelat in egentligen? Jag vet inte, vi fortsätter. Va? Fick jag inget sikte? Ja, det kanske var typ pistolen jag tänker efter. Kolla här. Det är någon här, men jag kan inte... Nu är jag... Var är jag någonstans? Spana på mig. Ja, jag kommer, men... Vad fan, jag fick något nytt, men jag kan inte equippa det. Vad är jag någonstans? Ja, där. Okej. Okay. Spana på mig! Bye! Det här siktas fult. Okej, okay, jag har gunnern. Hur går det för oss? Men du, vi förlorar ändå matchen snart, så att... Ja, men det är bara fast en bakom oss. Är det? Ja, de håller på att ta igen. Han är på taket. Han. Nej, han gömmer sig bakom en grej. Shit, han är där. Ja, ser han. Men jag kan inte ta han. Ja, jag han springer stå och närmare. Okej, okay, det är någon toan, någon toan. Okej. Okay. Fast det är fortfarande någon. Jag åker närmare, vi kan ändå ta. Ja, vi håller på att ta den nu, så det... Jag hoppar i igen, så du får hoppa i. Vi hade kunnat få delaktigt. Vänta, åker inte, jag är precis bakom det, vad fan ska han... Hoppa i! Okej. Okay. Så. Det är bara 39 kvar utav oss, men det gör inget. Av oss, men... Hur alltså, hur kör du? Det här är kul där. Okay. Oh, shit, jäklar. Vad håller du på med, kvinna? Oh, shit, är det en där? Jag kan inte se... Det. Jag tog han, Eller, nej, någon tog han. Shit, inte... What? What is he? Jag tog han. Okej, okay, jag hoppade igen. Är du? Nej, men tog det alls du. Vad fan är du? Där är du. Hoppa i. Vad är det? Nej, det blir nöjd, du dog. Okej, okay. Oh, shit. Sitt fast nu. Det är en där. Jag hoppar ut, ta han. Ah, shit!
Nej, vad fan? Ja, jag tog arm med kniven. Nice. Ja, men det var en till där inne. Men det är nice. Var det? Var det en till? Okej, okay, nu dör vi. Jag vill inte vara här längre. Ja, vi förlorade. Ja, ja. Men då säger vi bara tack så mycket för att ni kollade. Glöm inte att gilla. Ja. Och se till att prenumerera på oss. På either of us. Så att ni borde förvänta er lite mer B4-videor nu i framtiden. Så att, yeah. Ja. Jag ska bara låta dem se mina stats. Här ja, jag är lost. Jag vill ha den där nya M4-karabinen, men jag... Ja, ja. Jag köpte bara med den där SAS-21, vad heter. Ja, ja. Men vi får tacka för att ni har tittat. Ja, yeah, yeah, det ger vi. Så säger vi väl hej då då, antar jag. Ja, vänta, jag bara kollar vad jag fick med Service Star. Conquest Service Star fick jag, okej. 13 400 någonting fick jag. Ja, det är långt kvar till jag får min nästa Service Star. Ja, så ja. Ja. Tack så mycket för att ja. Hej då. Hej då.